Min nästa bok, den handlar ju nästan bara om löpning. Arbetstiteln på den var Elljusspåret. Så det handlar ju om Morris och Betty efter deras kärlek tagit slut. Och för att han ska komma över den här liksom kärlekssorgen som han har så börjar han springa. Så det är en roman som ganska mycket handlar om löpning. Jag sprungit maraton 2 gånger. Vad gör du anspråk på för tid? Eller vad tränar du inför? Alltså, vad tänker du att du kan springa på? Har jag sprungit maraton 2 gånger? Är Ja. det sant? Ja. Fan vad sjukt. Det hade jag ingen aning om. Alltså jag sprang i halvmaran, den sprang jag på 1:31 nu. Det är jättebra. Ja, det är ganska bra. Det är fantastiskt. Du bor ju precis lägligt nog vid Västerbron. Spring den. Upp och ner, upp och ner. Några gånger. Det är bra. För när man kommer där, då kroknar man. Ja, jag kan. Vad sprang du på för tiden? Nej, men jag är brottare ju. Mer än löpare. Jag sprang på. Inte så bra. P3 Text med Daniel Bojasioglu.